Hei tid, så det at vi noen nødgen parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som teker av Ljøvnen, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til Hendaparsten av Gjerstamal, og jeg færre en affære å spørre Paul hva du hånden ligger av hjertet i det. Ja, nå var vi i færre, nei, vi var i Esbram 8. Og det i 2, kapittel 2, ja. Som vi har vært så holdt ikke nå. Og vi skal lykke å lese Lydsynder alt. Og i kapittel 2 og i Esbram. Og her begynner han ved å si at Øysene tikkene det er han gjørst livand. Tikkene som deg vaurum. Og i misbråten og sinton tykkere. Som det da var livet og i etter tøyere andan i Hesnøym. Etter havtinkene iver hervalden og i luftene. Andan som nu virkar i bøtten av lytensins. Pettelen tar av vår vidt øysen i ødla avår og livet i kjernton halsokkere. Kjørte det som halte og voksenen vilto. Og våre av nattjorden på at røyene og så hine. Så kommer det her brått det her, som så underfullt å lese. Men god. Som røyker miskon, for mykla kærleka som skolt som han elsker å komme i. Øysene tar vidt våre deg og i misbråten og okkara og Kjørst og kom livante vid Kristus, og nå ditt frelst. Og røst og kom opp vid hånden, og sett og kom vid hinn. Vid hånden og i hinn, himmelska heimen og i Kristi Jesus. Det var sånn til kan lese litt sentrere. Ja. For at han og hinn kommande tøyen kunne vise, hvordan og metallige røyk nøy hans vi gøske mot i okken og i Kristi Jesus, tøy av nøye til frelst vid skikv, og det ikke av dere sjølven, det gava gods, ikke av verskon, for at ønsken skal råsa seg. Tøy vid smøy hansara, skapt og i Kristi Jesus til gåversk, som god framan undan hever lagt til reier av vi skulle liva og uttegn. Ja, det var det. Ja. Vi får vente alltid til dette her 17 parten sin tur. Men dette brått å møte det. Ja. Og i videre. Det kommer inn i løyvåkere. Eller det kom inn i løyvåkere. Og ikke til videre til oppåret. Men han ville det så. Og vi tror det som han sier. Og så opplevde vi det. Jeg var hansara. Og til å lytte tåse om vittlen mennesker som taler av møten at hva det å være åkt ved han, altså. Til å bruke han også. Ja. Og ta njøten og jag mer utav det sålös. Nu nämnde vi så att det om heter att få åpenverkade kunskap om han. Som Paulus skriver här. Vursdom Antans vursdom. För jag vill kunna få dessa åpenverkningarna om han. Ja, klart. Samma vid honom. Och det är inte minne gott. Jag vet inte han rata og også om hva det han sier her, ja? Øysene tekkene er han gjort livand. Som de var og i misbrott og sinte tekkene. Ja. Gjort livand. Ja, det og det for så vidt øysene månedene. Det så veldig måneder med lov og deia. Og her vil jo ta seg om antallet vidskifter. Og ja, jeg kan så bare si eisen for meg at det er veldig opplevd disse her andans oppløsningsene i min indre menneske. Det var som måneder mittel lov og deia, og det var som ljøs og mysker av måneder.
Og det er den største sikning som några människor kan få. Og så er given, det så ikke vi jo langt nere, hun er given av Guds nøye. Ønsken skal gjøre seg forkjent han til disse nøyene. Og det er til at så tror jeg det, altså, det er så hoa godt kan man sige, sånne bådskaper, hver øtter bøyen vi. Ja, rettelig. Det er rettelig hoa godt. Ja. Ja, det må jeg bare si. Altså, samtidig avlevde jo etter tøyarantan i Hesnøym. Etter høvdingen noen, iver hervalden noen, og i luftene, antan noen som nu virkar i bøtten avlyttelses. Ja. Og midten tarra vår tid, og i øtla av, og levde i kjentun, halvstikkere, et lokkere. Kjørte det som holdt i hos henne er vilt, og var det av natur og bøtten røyner og seg. Men god. Ja. Som riktig for meg. Altså, det er så valgsiktene, altså. Her er ikke kvast eller harst og i, altså. Nei, det er her ut av lykker. Ja. Det er ikke en etfinning. Nei, det er så Jøgnen seire av Guds kærlega, og hans er nøye, som er verleggen det samme. Nøye og kærlega Guds er det samme. Og han grubber inn. Ja, Litt ångan chans. Nei. Og jeg synes til at det er så rønt som hatt, og vet, jeg minns det som du nevnte. Det er første fer, lykka som. Jeg var og synter, og Iva, Aren, til ordentlig tjekk opp for meg. Og det er konstant at mamma sier ved meg, og Ottmar vi tar sammen, og vi tar vi en føringer det, og kom hjem, og hun er, som vi så ofte har sagt, at hun hyrste, hyra elten, altså. Og det var så, det var en kulte som mer dom til øyligt, men vi lukte fram og for bonsen, og så ber hon og spurte saken til hon i byet læreren at det var det takka Jesus i fire. Og her var det. Ta jo Jesus for å si takk, altså. Det var utrolig at det var mest ordentlig at det var ikke sjølvor, altså. Så det kom fram, og det samme vi Ottmar som var, han er 12 måneder, mangler tror jeg, mittel nok, no? Og jeg må bare si som sangren at han frigjør Jesus gav. Ja. Kvila som er avkjent vær. Altså. Jeg ser løyen våre nå, og jeg må det trykke til. Og så kommer det uttrykk i sannsjen, 3 versen og alltid. Stund om stund, og han har løyt. Men betar ikke noe. Havnrygg, ljøs, og Løtt av avur, dæpra, tunga, løy. Og så er frieren steinfyr. Ja, akkurat. Øyla god løsning. Ja, og med av det er god løsning. Ja. Og helt i etter er om det tøyene at jeg og en døtter Andrea som tilnet døy i Alma, og la landsjøkrosen. Og hun var rettelig sjuk av Berslund, og hun var ivret ikke. Men så fikk jeg et radio inn og stovene. Så pappen har vært kjipere og alt det til. Han drev seg til henne, og hun er sanna, mamma. Og det er torsett. Og så til lykke som løyt av etter nøkron som det ikke visste hva det for å få. Og jeg kval fra lærsen, en mann på ikke må være kjipere ved vevn. Og han er akkurat kors fra, og en et lærer frekvensi, og sang han det sant. Og han har det seg i årene, stund om stund han har løyt, og minne bedre ikke noe. Og det var, altså, det som sa til tjøene, så at det kom høy ved kisten, ja,
Det var helt en underfull reaktion når jeg kom fra henne. Så jeg har noe flott inn i døren. Särskilt, ja. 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 Och hon så var faster till Terboar som gör Sanji Kentan. Ja. Han och Alma. Ja. Och så mamma torra døy, det er Betty blev født. Att kunna jag var en kjelt. Ja, nu också som Hanne och Alma Tone som... Ja, alltså. Ja, jag såg det han och Alma Öysene. Och så är det Saulron och som är också om. Ja, sang hon Eisland Sanchen? Nej, jag ska inte säga att det är som Tansanchen, men första ferie hörde det här synka. Det var ju en nödjarsvarsel. Nödjarsafton. Och ta... Men så hon døde så tølja och ta var det här kom när synder upp i alter och jag ösne. Men det var första ferie. Och jag minns hur så för vi mun hjärta. Hoxanen om att det var en smattlare. Selv om det var han så pappa sig nu. Och han var en smattlare, han köpte långa teater. Och bättre för hem till Andreas som Tony och Sann. Jag vet, växte upp. Ja. Och så var det Alma och hon som du nämnde. Och Alma och Hanna, ja. Ja, som vet efter hinnar i Alma. Jag minns om det väl att han platan kom ut. Ja. Alltså, jag ser vökre kvinnorna som prytte husan och så fantastiska vökre rötterna. Vi sunker så innerliga. Det var han själv som fick allt att säga i det. Ja. Ja, han är ju. Jag måste vara William allt, ja. William, ja. Han fick också 8 år och Saudron. Ja, passar. Lätt upp, ja. Det var Arren. Ja, det var Arren, ja. Ja. Så han är ju näka hjärsta som strämmar ut från. Ja. Ja. Hörs på tona, halda kallas. Ja, hörs på tona, ja. Det är ja. Det var hörs på tona här man ofta att Lintla förbinda med englasång, men det var som englasång har det här syns jag det är sant där. Ja. Och frier Jesus gav. Ja. Det är allt visst alltså. Det är allt visst, ja. Alltså jag må bara säga att den antal där vägen som är tajta. Det fäste ju ordentligt. Att det blev ju så här tingene som hänt och så att det var alltid glädligt att bli rester och halt ometalligt alltså. Men det var liksom dessa skockar luncha stävloj och längt av man och inte tansankren här och som vi sång och det andra fältet tror han kom att svörd han är väldigt här. För att mala han gamla Ebenezer innan. Och så har han fasta nu i Ebenezer. Det är också en händning som inte för rån av mig. Hur så dåligt att vara släppa att göra honom till tjänst. Ja. Han var bara en bojament, men han var faktiskt en ojment på en klamata. Det är han, ja. Ja. Så jag sa en omkatt när bröjtast alltså. Han tog så väl att täcka och vara ämjukor. Och i ötlån alltså. Ja. Så man finner öjda väl vid när man kom upp i 15 år och ska där i 4 år och vara något äraständig en höjma. Och så upplever man sån där kvar som en samkommer och som Ebenezer och vi slår på Malta. Och så kom han hem och han är bordsatt Thomas och kanske någonting. Han var så sjuk i halsen och då kallade det prästasjuken alltså. Och han kommer hem i februari månad vidare lite ner och allt är lycka till och tröjner in i den vackra sälen och så kort i allt bara så. Ja, det är
Det är helt en standard det är alltså så att det här som han säger att Ja. Att inte verskon för jag önskar rosa så här så att vit är och smui hansara. Alltså det är han som är initiativtagaren allan vägen och jakten. Jag också är att det här att han säger här att eisen tickon har just livande tickon som de var missprosintikare. Alltså en dag kan inte resa sig sjåvan upp. Ja, det är brist. Det han stövan som vill lust här att skulle omövligt alltså andaliga tala att det är inte också människan att själva att göra något men det är ju slett nej heller. Nej. Tror han häver just det. Vid är smui hansara. Ja. Och så ser han skapte Kristi Jesus till gåverk. Ja. Så den öle moner att han lustig och här att mitteltarra var det ett av och levde i James Halls och gjorde att halt i huxarna vilte och var natter och bötten regnar en så hinne och så hette här att liva och i värskan som går till fram och undan har lagt rejar att liva och ja. Ja. Alltså månaden är så helt öjlig alltså. Ja, det är här är månaden. Det är framskritt till ljus. Ja. Och från dig till löva. Och kvar vill inte ha hetta da. Kvar inte så löv att vi fått av nej och sikning och kärleka. Ja, vad så tar man en ungdom och man Hever og i halten og ikke handaveien, men i antan og handaveien. Så er det alltid en strøy i midtelen. Ja. Hva man skal, ikke skal, ja. Jo. Hva man kan løve seg, ikke løve seg, ja. Ja. Ja, jeg har løvd til alt, men jeg var ikke lett å få valgt av meg. Nei, det er akkurat det. Men han lyser øyla vel akkurat det her strøy her, og i Galadrabraun til dømmelse. At holde gyrnas mot andanna. Ja, kan lukka kanskje lukka. Ja, det slå det opp her. Det er 5. kapittel. Han sier, jeg sier siden vers 16, livet og i andanon, så fullfører at det ikke gyrnt holsens, Tu halte gyrnas mot i andan og ande mot i holden. Hese standa kvart ørene måte, for at de skulle ikke gjøre det som tid vilja. Og leias det av andan, så det ikke under lovene. Så det veldig praktisk, faktisk. Ja, det er bant fram. Ja, det er bant fram, ja. Jeg minnes da jeg var flott til trakskar, og Patlatola, han var alltid veldig kjære av røy. Og i timen som kom inn i samkomna og stand fra, og lenka samtale og fløyde samtale ved han. Og i sin samband vi hadde her, og jeg minnes hoksander som fører i jøkken høtte jeg med. Altså bare til å slippe, jeg praktiserer til og i andan som halte alle dine røyner kvøva, og Sverige, ja, og i Kristus. Det er for omgatt framatt. For jeg lever med Kristus og deg denne vinning. Ja. Det er det. Og så sier han, men om det er livet og i holdt noe kommer avvokst, altså, jeg verste må så vet jeg ikke hva skal velge. Det er dette like med jeg mener vi holdt det, ja. Ja. For han øyer like med, ja. Altså, holdt det øyer ikke skjoldt, altså. Det var så løy. Ja, jeg sier. Det er en grunn skilt fra, altså, det har vi kommet trygg. Det er ångan rett. Jeg vet ikke da senest vi var inne i at han hever, at vi leser, jeg leste å ta ur Rombrand 8, at vers 11, vi har bor nå anti-hansere, som reiste opp Jesus fra henne og deg utikon, så skal han som reiste opp Kristus fra henne og deg, gjøre eisne deilige likamtika livande vi andasøyden som utikon bor. Ja. Hva er det stå? At det er Rombrand 8:11, ja. Ja, pass. Ja. Og det tar seg faktisk alt om til samme. Og det at det her, det er noe løyve og i Kristus, ja. Ja.
som något helt annat, som det som Jesus tar seg ved kvinner i sikkerhetsbrunnen om at det livande vattnet som springer upp till av till liv. Och hon har ju upplevt, man kan säga, boa syna, eller hon har upplevt också skugga syna av livnarna. Och tog var nog fyllt av skam till kom ett vatten och var säker på att han inte annan för att komma ut till brunnen. Men akkurat här sitter han. Hade du satt här underfullt att han visste framman undan? Ja. Kvart hon var. Alltså, ja, och han sätter sig vid omynterna av skammen i kjøren. Ja, akkurat. Ja. Ja. Her sitter han. Ja, han sitter og bor etter. Ja, han sitter ikke i tempelen og råper han til seg, sender sms på et eller annet, akkurat så, da blir han å komme. Men han får inn her som han skammes mest. Da. Ja, nettopp. Og på sånn fantastiska måte, så får han, så som bare han kan. Altså, religion og lovlæra kan aldrig få mennesker å komme her til. Nei. Men han får dri henne fram til her at han har visst han jo troblagan løvnån, så sier hun, her, jeg synes ikke at du er profeter. Da. Ja, varst du, hvis det ikke var, at hun sa hva han var, og han åpnet gror av væreslig og fire. Ja, ja. Han sa at han var profeter, ikke sant? Men det ble ikke hengende her, at han var en profet. Nei. Det han var ikke som hinner profeten. Nei, men jeg husker om disse kvinner som ganger i sin egen tanken ut til brunnen. Og så på avstand ser hun en mann her, og kanskje tankene for jøgnene, så får jeg helt hjemme etter det. Men her sitter han. Og hun må nok etter vatten, hun tog ferien i til han, ser det. Ja. Og hun enten ser til høyre at han jøte, han har gått ikke til her som hun da. Nei. Og hun spyr etter her, spyr til at hun som jøte, tog seg med, vi med som samværs kvinne, altså. Begge til han var samvær og kvinne. Ja. Det har jo ikke hjemme. Men han ikke som henne. At det øyelig avhåverst, det øyelig nekk som kunne vittne at det overværende, altså, og i det daglige løyvene, så knappelig så kommer han inn av veien tjåkene. Det utan at man har vært ganske opptidsen av å gjenge møte et eller annet sånt. Eisen til nøkere tid, men det har vi selv vært, ja. Men at det Jesus, han kommer inn i myndene. Ja. Og jeg kjenner onkel dømer fra folk som har sagt av meg, at Ja. det er ikke også tanken han tar vei, men det som hendte, gjør det så klart at det var hans gøske. Jeg minnes da jeg var nere og Rødsjøkrosten. Første fjerde, det var 2013, januar måned. Fornyer altså, annan januar. Og så var sånn jeg var gjerne til tøy, og det kom til ikke til å være på veien. Så jeg spurte iverlagene her om hva det ikke var som at släppa till Esbjerg till hela en kære vinningsammer i Dejanon. Och jag visste så inte mer kvart la av en, men så mycket att man kommer vara att det var alltid inte att köra alla vägen och på en gång tror jag. Jag var virkelig sjuk. Ja. Och så jag kallade Torbjörn Marstein och henne. Det var här av Fyn. Och jag har en boj ut mot Sjövnorna. Och det var det omätliga broj. Men alla måtte jag så gåtäcka att jag måtte inte döva med vid morfin eller något sånt. Så det var mer pojna, men han inställde så att det räcker. Mm. Så kom jag först till dig och fick det var väldigt sånt här var då gestabloj som vi lär sig. Alltså det har vi framåt. Och så kallade jag till Esbjerg och nätter och
be Herren om at han måtte leta en person der inne i Tjackarm som således at det kunne bli en samtale med noen tro i, altså. Og mot sans da jeg kom inn i hospice, der som man la, ta vært han personen også her, som jeg begynner ikke for det. Tog at det var noe som måtte vekk. Ja. Og herren kan man nøye at ta seg så løs at det er kvar. Det er i midten, det er og øsene. Og jeg holdt, altså. Det er for vekk. Og det kommer ikke hjerter. Men gärmt øyene kan få at det er alternativ. Så det var underfullt for den personen, altså. Jeg sa og jeg som personen, hvordan glad han var at dette var vekk, og æren. Det er ofte visst at så løs og løyven, og det er ganske anker som høyrer, som ber opp etter disse tingene av at han ikke fikk kjørt opp og alt det til. Og jeg har jo ofte også om det, hvis det var det som tjekk og man sier man får så det var nak, altså det var nak, det var ikke vekk. Akkurat, det gnier. Ja, og sånn. Men så lærte jeg med noe. Samme kvalt. Jeg var livår, og så får det og rent jeg vet ikke sin til her. Det har vi gjort, altså. Fire. Jeg gjort æren, og gav seg til 25. Så jeg ble fruskrattet, men jeg var bare om vøyene. Og så minnes det at hans Djuras ringer, Malta, han spør om jeg ikke kan komme. Jeg vil ha vidt å møte her, og på en sånn affære. Sønderborg kanskje? Nei, ikke så lenge sånn. Nei, når etter. Når etter, ja. Aalborg. Ja. Og igjen, her er jeg veldig fyrir vi kjører noen ur Bethesda. Det minnes det godt. Vi tog jeg alltid var Baptista Sæler. Som møtte meg helt i Norge. Og så skal jeg tale, og ta tog han bär med, men jeg fikk ikke steg å tale, så jeg sett. Og jeg fikk lukka som en kvinne inn i myntene. Og jeg visste hvor den kvinnen var. Kjente jeg henne fra Virre. Og jeg sa til at det gikk av møtelig vel påskapen som vi tok fram til det her samband vi hette og sånt det var som jeg nevnte, ja. Og så sier så røstet han kvinnen seg som sett til henne. Og jeg først har sett meg på en fremmefri henne og sier det var om et takk det var alltid kvalitet. Jeg høyre påskap fra herren. Jeg skulle ikke kjøre sted til det første ferie jeg har hørt herre råkna vi med her. Så der tid. Hvis vi ikke råkna mennesker, har herren til. Han kunne sagt vi med at det må man omgått til å gjøre, at vi til vårs ikke. Jeg kunne ikke helt for at han påstod var med. Skjønner du? Helt sikkert. Det er så viktig da. Og så forteller hun for meg enn han her. Mamma levde jo, hun atleser hjemme. Og så atleser ned at hun måtte være hjemme, stått at han at mamma døde, ja. Og hun sier nei, tyverre sier hun at det var ikke rom for seg. Altså, kvelden vi gjør, det var ikke jo, men det er et stratsbyr jeg omkring nægge mennesker som ikke åpner seg selv. Men det har vi så vært i akkurat som. Og så sitter den her så glad fremover meg her. Ja. Altså, jeg har ikke bare vite så hvordan. Mer nu og hokser om at her i Efsos Braunen og i Galat Braunen og i Drom Braunen og i Øtland Braunen og da.
De setter åkken og i en øyne, lukket som. Mer kvilande Helt situation. Ja. Det är den riktiga åra för att att få avväxt antans alltså. Hur han viskar, ja. Ta avväxt antans spirspors av tog att Kristus talar och jag dem till ett annat människa. Och det människan kommer till sig, va? Ett till gånger som ett människa att ta vill vara frälst, men nu kanske det angat för det hänt att vi är hastigt in eller människor så öliga kött för tog att han bittlar sig in att det är värre än ett annat. Men ungen är värre än ett annat. Det kan du säga så. Han säger här att vi var öll dig i synddomsbrotten. Ja, kanske var mer eller mindre dig. Ja, nej, det var still. Och det är ju så gåan. Avskan var jag fascinerad så tror jag att något var att han och så kommer för att testa att men ta var de hemma. Det är Oldborg. Ta var en hem och affärerna. Han var inte mamsen inte så flott. Ja. Så att det var jag slett också om. I övrigt. Nej. Men hade här är så värsten som lag till rejar från London. Ja. Tog alltså vi är ju som man vill vara inne i sina sett ut det himmelska vi Kristus, ja. Och så är det väl läst här. Chockorna. Ja. Att ta vi så liva och här man kan se alltså bilder långt ner. Ja. Ta är det att det händer, ja. Till nästa som om man sitter som i gamla dagar skruvar på radio som man ska finna bestämda frekvenser. Ja. Och det var bara skrov och olja och då man så kom och till döms av föringen som man säger. Alltså nu var jag i här. Ja. Och akkurat lov kan vi kanske vi först luktas på tammatan att vi har förkärsta tankar bär om oss själva och om herrarna. Tror jag vi inte suttje, vi inte upplusta. Men han säger att det är allt. Ja, så man det vill att tunna förståra. Ja. Men det släpper inte alltså att ta lås jag när Galaterbrevn att alltså anden är att tunna här och vill ha och alltså och för och på driver och nu sån kärleka. Men det tar vi så komma in och man kan se att det rätta frekvensen till herrarna. Ja. Och ta upplevt och stå bara nästan åskår till det som händer. Ja, ja men det är värst. Ja, man är så lukka väl ett ampo eisne, ja. Ja, själva, man blir kanalen som så senter det här vad siktelse vi är till andra. Ja, senter på. Ja, senter på, ja. Ja. Det täcker väl. Det täcker väl här i 4 kapitlet och vi 17 Korinthbrev. Ja. Och det ändan där, det stod det. Det var sikna med såna. Ja. Så går inte bra. Det är så vad sikna i åra. Han säger här i ändan av kapitlen här att jag kan läsa från säger att vi då läst ofta men det är så gott då. Om till en är Kristus är han och skapningen det gamla är färre det är vår nytt. Och allt är det från gode som vi Kristus är samt i och om vi ser själva. Att det här man ser för initiativ, ja. Och gav okkon tjänast och sottarinnar tog i Kristus samt god heimen vi sig självan och tillrocknar tajmon icke syndertarra och han har lagt ner i okkon år sottarinnar och här kommer det så vid ta sente på och i steg Kristus som det hei vere god i amente vi okkon. Vi bia og i steg Kristus være satt vi god, han som kjente ikke synd, gjør det god til synd for okkon, for vi i hånden skulle være rettvise gods. Så man kan si her at sendefrekvenseren satt til nøye, og til det som vi er sendt til å sende vi ja. Og hvis vi ikke gjør det, så kommer bare skrov og olje fra åkene, men vi den frekvensen som han visste dere her, at han har satt heimen ved seg selv, og tilrocknar ikke heimen og synder til langer. Nei. Han kan det ikke. Nei, han kan det ikke. Men han tar jo for synder av svamsen. Ja,
Ja, men tar vi så ui tui, Ja. ui tjennesten, ja. Og hesar her bilgelanten, Ja, nu ja. är det här. Ta det at mennesker være røstjene, Ja. på samme som du nevnte disse kvinnerne her, som for det første fer, Ja. følte seg råkna jo pui. Ja. Ja. Bara ta lutla. Ja. Jag sa på så. Hur är vi? Ja. Ja. Ja, du höjer vi. Ja. Och ja. Han är ju bort för centralt samsens. Ja. Jag spär för åkare så han är trät. Ja. Men för centralt. Men är själv vaknar jag. Och så nu brukar jag prövna till att säga mer hur färden ser med. Ja. Och i Kristus. Han kan åka att inte så tjava med Kristus. Och han har heller inte göra något vid senterna som vi ser misgaven över ser den här som inte att det görs. Det bött. Det är bött. Det är bött. Ja. Och så är det så imest att när man är tjej och forsfett och 8 forsfett så är det lika med som kommer till grund där. Och så det ganska sast det så väl men det sast mer och mer du brukar stäv och du knöjna till själva och att det är man ska ha ria. Och att det är bara det. Men så mer vi ska det så läst och i fick det ser uppenbarelse. Ta att det läs här i vers 16 då börjar vers 16. Ja. Så sitter jag och läser och jag läser först där uppe att och i öron kapitel läser jag att god vill tack som Kristus säger allt och löra kom fram till sig. Så allt här är ändan av öron kapitel. Ja. Vi satt något runt. Sådana, ja. Og hver steg det gå enka kunskaper som så åpenbart. Vi akkom tøy vid gå i enke Kristus for god. Vi det mellom de som frelstværa, og mellom de som fortepast, men det er ikke uttrykket som sier til at du skal fortepast, men det sier til at mellom de som frelstværa vi den enke fra lov til lov, va? Og mellom de som fortepast det enke fra det til det. Men det ser med engine. Som veker han som ikke kommet inn. Tog han råkna av vi. Og det er veldig spennende at man vajer mennesker som på andre måten som han gjør Peter til. Mennesker, fiskemann. Ja. Och så tar det kommer ut i 3 kapitel så snackar han först om Moses och allt det här och loven att göra och så säger han bara här i ändan att god är anten. Och så var. Och alltid som jag angår för anlit någon aspeklat dårt gods. Det är ombrott som om vind från dårt till dårt som från Herren land. Vi blir ombrott. Att göra sån logik. Tog vi det hans här sände på i steg Kristus. Och så säger han att av hesa tjäna så här vaknar jag. Och jag spurte han är det tjänasta det avspeglat in att ord till jag säger. Det är den tjänasta. Ja. Outjust, ja. Outjust, ja. Det bräckvar han ut av den första versen här i 4 kapitel. Hvis du bara läser och lojt center här från första vers. I 4 kapitel. Ja, han sier, ta nu hava hesa tjeneste, etter tarre miskon og vi hava finnje, så missar vi ikke måte. Nei, vi har sagt noen leiser fra henne skammelig løgnegøten, og geng ikke fram i svitje. Ei helder handfæra vid årgods og ærlige, altså vi manipulerer ikke. Nei, vi har ledja sannleggen åpna fram, tala vi til samvisko hvers menneske for åsjån gods, og bia teg teg imot i okkon. Ja, her snart. Ja. Ja. Hvor okkon? Jeg har ongan løtt, altså som jeg vet om, til sannføring at jeg tar ved han, og til glede for alt. Jeg vet ikke hvordan jeg skal bruke seg i årene, men jeg har ongan løtt til Kristus som jeg ikke har
Då att ta sa vi. Ja, akkurat. Omgat vi. Det och så följer man alltså själv alltså. Det kan bara mangla tjata som ber vojn och tjata. Tog att han då så väl. Ja. Och så kom jag ner i 16:e vers här och då säger han till att vi missar tog inte emot. Nej. Och så utvarsmänniskor kring till runt där. Så ändrar nog just och invarsmänniskor därför att det är trångt den alltså gänga till runt där. Myskar och större och större ivflöv är vet inte vad. Nu som det att till torten här så. Så viskar det som till läs. Ja. Ja. Ja, det är helt omedellöst. Alltså det är så alltså man undras då att MR kan ha skrivit det här så nagreinliga och så beinrätja vi så forholdsvis favon åren. Men sjåvande, han har ikke funnet på det själver. Han finner seg åpenberingarna, det sier han klart og tydelig fra herren själv. Ja, han får ytla vid om tryggvandet till han helst skjevera näka möjlen till. Och i samband med leverna, så måste jag någon Jesus, ja, vägen till Damaskus. Ja. Och det gör det munnen. Det gör det alla munnen. Nu kommer han och uppenbara sig för honom. Jag tar väl där harst att sparska väl till åtten. Alltså bara att också andra tankar. Här ständer han och Herren är här. Och han kallar av han. Saul, vi söker till att mer. Att mer. Jag har sagt den att honom. Så var han det. Han har rätt för syndebad. Alltså kvärt och i hatta verkost. Det är människa. Och i möte sin egna vilja kunde du gott säga. Ja. För frälst. Ja, det är som är så helt enastandande vi ser. Han säger här i Rombrand att jag var funnen, alltså citerar han Esaias, jag var funnen av timen som inte sagt mig. Ja. Och Paulus skulle ju faktiskt inte vara en som sagt till Anna, efter det gamla jötska. Men han sagt inte herran, han sagt sin egen rättvis, det samma som han så säger om landsmännen Jasara. Ja. Men det är helt anständigt som jag kommer också om en händelse som vi hade ta en sändning i Linden, ja. Så jag säger att det är också som jag säger att det är bäget samerska kvinnor som gäng egen tanken och inte också som näka som blev vunnen. Men eisen det som sötja. Och jag minns att du har sagt i en sändning att du har ringt till onkran och så har du ringt skrifta. Ja. Men det var inte skrift att lycka väl till det finns så signa samtal, ja. Och så hade nog så längt att han så sitter vi här ute i gången att han har en sändning. Och jag minns jag spurte det om du har ringt till en kvinna som vi har känt som nu längst i färden ästna, så lutet då. Och du säger nej, men ge mig telefonnummer, ja. Och så ger vi det telefonnummer och du ringer och vad händer så ringer skriftat. Ja. Och i hinn ändan teker en kvinna telefonen som är helt förundra. Tog att hon i sinne nej kvalde 4 har sagt vid mamma sinna. Hvor kan Paul Färre ånga ringa skrift till mun? Ja. Och så hände det. Ja, så hände det. Men jag sa till er. Ja. Kussa. Och du fick samband vid bäg mamma och dotter. Ja, det är helt tydligt. Jag fick också så otroliga höve till att tjäna det var en dotter och en mamma. Det mamman hon företag också näck och jag slapp att tjäna det och hon var ett flaska sjukhus. Ja. Och det var alltså det kan inte förklaras att det har gått spött någon. Och de råknade det som baptist och så knappt lärs ut han som räckte dig. Andaliga, ja. Och det är Michelin, kära syskon i Herren och som tycker var Jesus. Det är Michelin måste få väck ur det här löjde. Tyckte jag att
Det är möjligt är vi haft detta för, men jag minns vi inte har haft det att toften var till i intervention så gav vi med att det kom till känna för att gå till. Det må jag bara säga, och östen det som kan gå kyrkja. Jag minns omkant i näka tjejligt. Och det kunde jag åka bad för arka och baptist och allt det här och doktorater och så. Men alltså, vad jag till att säga? Det var ju bara bad som säger det. Ja. Men annars, och nu kommer jag till det som jag är så glad för, att Arin och bådskapen har haft. Det tog och en rinkare nej så en människa kommer gott. Och då märker att det är inte annat som kan hjälpa. Det näkar som kan hjälpa att ha en sista stund ner och torska dejans flöv som får en Jordan sa. Som kan stiga och vojka i hjärsta till det stegen öppnas här. Och kvart sedan så är han och kan och kan heter vi ettan inte vi åtta morgon. Ja. Ja. Och det växer man kan nu. Ja. Och det är ögon och det bär ögon. Och det är Herren Jesus ögon han och det är synten nøyver svars. Och sista det är synten nøyver fast. Fast, ja. Och sista vävnen brast. Ja. Ta Jesus han som frälser. Ja. Och att uppleva det här vid människan. Alltså det är en savrig uppenbarelse av det huvud. Alltså det kommer nyer. Som han säger här, Paulus, i Rambraven och tror jag är ändan och god ant. Och att vit, säger han, som vi anledning avspeglar Turkos. Vi är ombrott till så moment från dörr till dörr svarar någon. Vad är hatta? Ja. Ante vårstans åpenbäringar kunskap om han. Akkurat. Till att där personen här. Ja. Och vi skulle kört vara akkurat som han. Hon och Loik. Det är så inte han andligt landet. Andligt, ja. Och i alla räver. Ja. Ja. Jag minns att du ringte till oss här. Hon blev helt förvirrad att hon ives ju att mamma hade sagt att vitt och bit till ringt. Ja, det var inte tillfället. Nej, det är inte. Nej. Att det är antans lag, alltså. Ja. Och att det är att det här skapte Kristi Jesus till gåvär som god från man undan har lagt reja vi ska leva i timorna. Och jag syns att det här verset här så jag också där till att han ser till och han hycker efter akkurat som han huggade till Saul Tarsos. Han kommer här och gånger med oss att han vet som han skall och ger det med oss att han som han skulle görs. Och så åpenberar han sig för honom. Och han må bara säga hur är det svaret. Det är så väldigt ljus, han smattlig gärrar. Han säger hur är det svaret. Är Jesus han som du söker rätt? Att bara här ser åren också hvordan det säga. Är det Jesus han som du söker rätt? Jesus. Alltså, söker är att Jesus är. Ja. Det var det härsta sparsk mot jobben. Och så händer allt bara. Han var lojen på sig och för in i bojen. Och han blev döpter och han tryck på det döpter och allt det där. Ja. Och så är ju färden början. Ja, det är en omettelig nej, alltså. Det är och för god det är inte omöjligt. Nej, han är så en nekva trät till okkara. Hvis han nu lever okna vid her og han kommer chatter en så sitter vi till skärman och han lever okna da. Och vi aner inte hur han kan fylla okkara lov vi lukker og glede og fri og vi frelser til det som lunchast. Ja. Så det är så
Att är vad signa tjänast att kunna komma vid glädjebåvarna. Jeg kan bedre hjemme nå. Nej. Hon säger att efter vem med konan ta Arne för att nu måste röjna och vara till. Jag säger ja. Till en valsikna runt. Jag vet till, ja. Så jag att ber upp om allt, ja. Ja. Ja, men här hvis vi vänder åter här till Efesos kapitel 2 och så resten av kapitlen här. Mhm. Och här visar han hos vid drien in till hansara att det är inte futcheskaper långare. Och jag kan gott läsa det här att minnes tog att tid avor till så var hettningar i haltnon och var kallar omskarner av hinne så kallar omskärning så vi gör det haltnon vid hantene. Minnest at til tøyna stod utanfor Kristus, utestångt fra borgarrett til Israels, og lyfte sattmanna fremman, utan vogn, utan god, og i heimnon. Og da vi hoksa om at det er, alt hatt 80 jødan lyfte om. Ja. Men vi datt ikke. Nej. Men nu sier han, men nu er det, og i Kristi Jesus, tid som avur var lengt borster, komme nær vi blå Kristus her, tog han frir okkara. Han som gjør det eit av bavon, og breit nye midtlengaren og skilte sunder, futjenskapen, ta han i holde søgn og tog borster bålauna og fyrskipan hennara, for at han især kunne skapa av bavon eit nytt menneske, og såleis gjøre fri, og for at han ved krossen og kunne i einon likam få boa parstar sottar vi god til han atrinatøy, vi til at han vi honom drep futjenskapen. Han kom og kunne gjøre det tikkum fri som lengt borste våre, og taimon fri som nær våre. Tog vi honom heva vid, baie parstar, og i einon anda etgang til feiren. Tid det tog ikke langer fremmande utlendingar, nei, tid samborgare hina heilagra, og husfolk gods. Tid som oppbyggt av grunnvødle apostlene og profetene, og hoddensteinen Kristus Jesus sjálfur, og i honom ver alle bygningeren samanbonden, og vekser til heilagt tempel i herranon, og i honom ver eisne tid byggt opp vi hinon, til bostadgods i andan. Ja, det ja. Bostadgods i andan. Ja. Altså, selv om det bare nok favers, så det så fullt av åpenbering og gaske, alle veiene i jøktene. Skal du ikke være gleder? Jo, det helt 100%. Jeg har alltid ofte undrast av at det her sørste verset. Det ene faktisk beie til her videre husfolkgods, men så at det sørste verset han sier, og i hånden være eisen tid bygd opp vi hinon til bostadgods og i andanon. Det øyla, altså, nekk sagt, Ja. men hatt sannleggen. Hatt sannleggen, ja. Om okkon som avvår deg i synden og misbrotten, men nu gjør livant. Altså, det er til som et menneske som gonger, og tankene færre til det antallet, ja. Så opplever du at det at hvor ikke teka vid tog som han det en verløyde, så ferdig jeg kunne oppleve det. Skjønner? Det ikke en verløyde, ja, så kan jeg ikke oppleve det. Det er ikke verløyde. Og sannheten han at det er han som sannfører om at det er en verløyde, tror jeg. Så opplever han verløyde. Ja. Og hvis det er at man forsømmer at jeg får nøyta. Altså, hvis du også har om hvordan Jesus løyfer det, han får inn i alt det som så avhukkelig til færre jøkken. Fire til. Det størst? Jo, han har tid alt til tunga og svara. Alt som Fyre okkona, og det vi slett ikke opptidsen av en gang. Nei. Kvinnerne som jeg også sier også noe med henne som Salvajan Arne Gjeraferna. Arne han får av krossen. Hvordan
tar Judas Iskariot SKS tror jag att det kunde vara skällt och så kunde det ta tant nekvon fader och människan som så vi som inte vart och och han säger bara vet det att kvitt att det kvinna få fri säger han. Hon salvar mig och allen göra för henne som är. Så han kan göra för nu. Hon salvar till var inte när han står upp. Och till snackar om, jag heter många år, om änkan, alltså, ja, men det är han änkan, är att det är åren, att det är för krossdejan. Och åren är blivit generad av tombaven här. Så var detta just. Och det är småvis att hon har uppdagat att det är det för henne och centra. Och för hans centra alla som det är. Allt att det är så helt otroligt att det kan slurfa framför mig så det ena. Alltså, för det tila livet så lejs. Jag tror hon finns en åpenbäring att hon skulle göra det. Annars är det inte just. Nej, det är akkurat det. Och att det här han där salvan och att ängen här, det är uttryck för tillbyggarna. Ja, han är tillbyggarna. Ja. Och så tar han att han tog sin tømsen så bara han har bort. Ja. Och nu var det efter som vi stannade framför att han blev röst upp allt. Och kvar blev röst upp i honom, det var vi. Som tryck var, och vill du kösten till att vi har råknat vet här. Att du var östen ska rösa upp. Ja. Ja. Ska du begynna på en salvjøkken, Paul? Herre, takk for det, så løtt. Takk for at du har gjort strøttene som er. Så når jeg bedre enn å være senest. Takk for at du har vært morster å styre og løye. Og være eimjukker og glæver og tog til vårst at sier den er tøyen. Lykke mye kan vite bedre. Og jeg tror at kontrimen som sitter her og østen på sånn og etter bortja noen kjønne og sånn utenfor har rett. Det var nøye styrer tøymen og jeg som verst og da sier vi han bortjennere utenfor her har vi begynt og så mest til at han gleden han er om sannløkene og tunnår. Takk for det her, og prøysa over til for det at du har gjort noe så lukkelig. Takk for det bøtt som vi ikke har finnet, takk for tjonafellava. Takk for alt det her som har vært så godt her i Jesu navn. Amen. Så hesen parsten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takke for okken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære og Kjølver, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som hava vært. Takk kan så finne YouTube om du leiter av Iktus Sjønvarsp. Og hesen pastoren, han kommer eisen av lagt til her, og han kommer eisen av sentra tjei kristligt kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.